Filmen visar Kardonbanans sträckning, filmat ovanfrån i fågelperspektiv, från södra stambanan vid Åby ut till Norrköpings hamn. Kardonbanan är en ny godsjärnväg som ansluter från södra stambanan vid E4 och går vidare ut till Norrköpings hamn och befintliga industrispår. Direkt vid den nya järnvägen planeras en ny godsbangård som tillsammans med Kardonbanan bidrar till att effektivisera hanteringen av gods och öka andelen gods som fraktas på järnväg. Genom att flytta godshanteringen från centrala Norrköping ges plats för Ostlänkens nya järnvägsspår och för framtida stadsutveckling. I Norrköpings hamn lastas godset om direkt från järnväg till fartyg. Just nu byggs hamnen ut för att kunna möta den ökande efterfrågan. Satsningen på järnvägen och hamnen gör att Norrköping stärker sin position som en av landets främsta logistikstäder. Här finns stor kapacitet för att mer gods ska kunna transporteras på ett hållbart och smidigt sätt. Från Bråviken och vidare ut i världen. Projekt Kardonbanan är ett samarbete mellan Trafikverket och Norrköpings kommun.